Nu har vi valt att inte läsa på någonting överhuvudtaget. Jag smygläste lite, men jag försökte undvika det. Ja, det här är så roligt för varje gång när jag ska hit så får jag ju så här hålla tungan. Det ser hur mycket jag kan berätta i förväg och inte. För att ibland är det vissa saker jag inte riktigt vill att ni ska veta. Nej. Men idag så ska vi bland annat prata om första intrycket. Där när man ser någon så får man en uppfattning om den personen. Och jag har tagit med mig en bild på en person som jag tänkte visa er. Yes. Och jag vill att ni bara på några sekunder får en uppfattning om vad det här är för typ. Är det en snäll kille eller inte? Och fundera lite på varför ni tänker så. Jag vet att ni vet inte vem det här är. Han ser ut så här. Gud vad roligt. Han ser lite snäll ut. Jag tycker att han ser ut som att han skulle kunna vara Hollywood-skådis. Ja, vad tänker du, Peter? Amerikansk bankman, och jag skulle nog gå till en annan bankman för att han ser ut som han kan lura mig. Okej, vad baserar ni det här på, tror ni, nu när du säger så här, skådis eller vad du säger, bankman, lite fifflig? Vad baserar ni det på? Klädvalet och det här lilla leendet i läpparna och de hårda ögonen. Så resonerar Och jag. tycker du att han har hårda ögon? Jag tycker att han... Nej, det tyckte inte jag. Jag tyckte att han hade... han vill jag lura gillar mig. att han har så här, att han har pondus, han är stark, han är bred. Men han ler ändå, så att han är också lite snäll. Han är som Bamse. Är man stark så måste man vara snäll. Han heter Gary, han är vd på ett amerikanskt företag. Så det här är en... Vi gick till USA båda två. Ja, Det var nacken intressant. kanske. Men ni lägger ju liksom ut på honom. Ni ser olika saker i honom. Jag träffade 2 grupper med människor som också visade den här bilden. För att fråga, berätta för mig vem det här är. Och det hände någonting intressant där. Se om ni kan se skillnad på de här 2 grupperna. Vad de berättar om honom. Om vi kollar på dem nu. Så här ser han ut. Vad tror du, Nathalie? Är han en omtänksam person eller en självisk person? Vad tror du? Jag tror han är självisk faktiskt. Okej. Alltså, jag skulle kunna tänka mig att man skulle kunna vara en pappa, en fru och sådär. Ja. Tror du han är hemma mycket hos sin fru eller prioriterar han jobbet? Nej, jag tror han prioriterar jobbet ganska mycket. Känns det som. Håller han hårt i plånboken eller är han generös? Vad tror du, Mattias? Lite både och kanske. Lite Beror både på och? vad det är för något. Aha, okej. Hur tänker du då? Ja, när det gäller sig själv så håller han nog inte så hårt i plånboken, tror jag. Okej. Det är en medelålders man som ser ut så här. Vad säger ni om den här killen? Verkar han vara en trevlig typ? Eller? Jag tyckte han ser ut att ha humor. Jag tycker det är glimt i ögonen. Och jag tycker han ser väldigt snäll ut. Ja. Vad säger du? Jag tror han har ett stort hjärta när Stort man hjärta? kommer in på knäcker den där nöten. Ja, just det. Jag känner att hans outfit här är ett litet hinder för er. Men, ja. Jag tycker också som sagt att han ser snäll ut och lite humor. Men... Han känns liksom lugn, så här, ganska stor och trygg. Okay. Så det känns lite så. Ja. Så lugn och trygg. Som du och jag. Grupp 1 var ganska negativa, grupp 2 var ganska positiva. Ja. Visst är det konstigt? För att kunna förklara det här så behöver vi prata om något som heter priming, vilket är dagens ämne egentligen. Vår hjärna, jag brukar säga att vår hjärna är lat. Det är den inte, den är ekonomisk. Det innebär att när vi tänker en viss typ av tankar och sen ska tänka en annan tanke, då flyttar vi oss inte längre ifrån de där första tankarna än vad vi behöver. Och vad det betyder är att, om du och jag, Peter, säger att vi pratar om sälar och valrossar, och sen kommer du till och säger, säg en fågel. Då är chansen ganska stor att vi kommer välja en vattenfågel. För det är det området våra tankar rör sig kring. Vi är primade på att tänka kring vattendjur. Och det sker även när vi vet om att det finns ett jättespännande studie där man tog ett lotterihjul. Satte en massa siffror på det och så snurrade man hjulet. Och sen sa man till experimentdeltagarna att de här siffrorna som dyker upp nu har ingenting att göra med frågan du får sen. Och så dök det upp en siffra och sen fick man frågan, hur många länder finns det i FN? Och man såg en tydlig länk mellan att dök upp en låg siffra på hjulet, ja då sa man en ganska låg siffra när man chansade. Dök upp en hög siffra på hjulet så sa man en hög siffra när man chansade på FN-länderna. Därför att man började tänka i höga och låga siffror bara på grund av att man såg dem. Och det här är inte begränsat till liksom bara tankar utan det påverkar också hur vi känner och tänker. Om jag skulle ge dig en text, Peter, och säga läs den här. Och så har jag smugit in massa ord i den som är så här gammal, trött, långsam, bister. Och så ger jag dig en text till det och där det finns ord som energisk, glad och uppåt. Och sen ber er båda att gå och lämna dem där borta. Så kommer du gå snabbare än vad du gör. Därför att er hjärna har börjat fundera på hur det är att vara så här. Så till den grad att det faktiskt påverkar ert beteende. Och de här 2 grupperna, orsaken till att de gav så olika bilder av den här mannen var för att de var primade
till det. Några minuter innan vi gjorde den här övningen så hade jag nämligen ett annat samtal med dem. Vi pratade om känslor. Men inte vilka känslor som helst. Vi kan se vilka känslor det var jag pratade med grupp 1 respektive grupp 2 om. Ja. Är det någon som redan nu vet så här, men jag vet det här är någonting som gör mig vansinnig? Någon som har något? Jag tycker att när folk dömer en innan de ens har träffat personen och pratat med den. Liksom. Spinner lite vidare på det att folk som beter sig nonchalant i stort sett på grund av att de kanske tycker att jaha, vem är du ungefär? De vet ingenting men ändå. Först blir jag helt trött. Alltså typ så hela kroppen. Hela liksom du? bara, ja, och sen så kan jag typ kanske magen. Om jag blir ledsen så då, för mig brukar det gå ut att jag blir arg istället. Okay. För att jag har svårt att visa att jag är ledsen och då blir jag arg istället. Just det. Alltså jag kan känna att man blir glad av andra människor som är glada. Att de sprider en positiv energi. Liksom. Att mötas av ett leende är ju alltid... Då blir man ju glad själv. Istället för att möta någon som... Eller hur? Om man gör någonting som man utsätter sig själv för, någonting som man tycker är lite läskigt, och så fixar man det. En utmaning? Ja, då jäklar, då går man ju på mål. Ja. Musik, måste jag säga. Alltså det kan få mig till 1-10 direkt. Om jag hör en jättebra låt, då kan jag liksom bli så otroligt motiverad och vilja göra så otroligt mycket grejer liksom på kort tid. Så att musik det kör igång mig. Så grupp 1 hade du primat, du hade liksom pratat om tråkiga saker. De var negativt inställda till honom. Och grupp 2 hade du pratat positiva saker med och de var positivt inställda till honom. Och du har inte fuskat. Nej, för vad som händer är att deras hjärna börjar tänka i termer av dumma saker och sen frågar vem är han? Och då tar man den närmsta tanken. Och sen är det också att för att förstå känslor så behöver vi också känna känslorna. Vilket innebär att det är väldigt lätt för över. Så att när ni tänker på, men vem är den här personen? Så kommer ni alltid se ett filter, eller genom ett filter utifrån var era tankar befinner sig just då. Men hur om man tänker på i vår vardag, i vårt everyday life? Då kan det ju vara så att om du möter en människa som du tycker, men vilken idiot, så kanske du tycker det faktiskt bara för att du gick och funderade på ett knivigt problem innan eller åt en dålig sallad till lunch och mår lite dåligt. Så att det här med första intrycket, för er analys av stackars Gary här som inte ens har en aning om att han är med i experimentet, var att men ögat och leendet och så vidare. Men faktum är att det var ju inte det, utan det var ju den tolkningen ni gjorde av det. Och den kommer sig alltid utifrån de tankar ni bär på i övrigt. Så man ska vara lite försiktig. Hade du en risig morgon idag? Nej, men jag var lite sur på dig över att du inte nämnde Ruben Östlund där i början av inslaget, eftersom vi precis hade kommit överens om det. Du måste berätta att Ruben Östlund och att det kommer mer om det senare. Så han var jag fick in det nu. Ja, men det var snyggt. Ja. Och jag var jätteglad. Ja, för jag hade precis pratat med mina barn på telefon. Just det. Du hade. Och sen, men man kan också vända på att när man själv möter folk så är det väldigt viktigt att förstå att det mötet vi har kommer bestå lika mycket av vad jag kommer med som vad du redan går och bär på. Och då är det bra om jag ser till att du är lite glad för säkerhets skull. Spännande. Det ska vi ta med oss under dagen när vi möter människor. Tack snälla Henrik. Tack. Ja, men det är så okej.